Härligt. Det känns fint att börja med en logga och ett varumärke, förutom WordPress som många här inne tycker väldigt mycket om, tror jag. Jag jobbar alltså med Sverige. Häftigt, eller hur? Som sagt, hur har vi valt att jobba med Sverige globalt på en global digital arena? Och jag heter Per Gårdehall och jobbar på Svenska institutet här i Stockholm. Vi sitter i Gamla stan, men vi jobbar exklusivt med omvärlden. Och idag kommer jag prata om framför allt Sweden.se, som är en av våra verktyg för att marknadsföra oss där ute. Vi gör mycket annat också, förstås, men här kommer det bli Sweden.se. Och för att jag ska ge lite kontext till Sweden.se och vårt mål med den här sajten, så kommer jag prata lite om vad varumärket Sverige är där ute. Det finns tre områden som vi på Svenska institutet jobbar med, och det är kännedom, intresse och förtroende. Och det här är värden som är väldigt viktiga för oss där ute. Vi gör andra saker. Vi har turnerande utställningar. Vi gör mycket trycksaksproduktion. Vi jobbar med fattigdomsbekämpning, demokratifrämjande åtgärder och så vidare. Ett problem vi har, som sagt, vi sitter i Gamla stan. Omvärlden är väldigt långt borta. Däremot har vi ett kontor, och det ligger i, jag vet inte om någon känner till det, men det ligger i Paris och i Marais. Så har ni vägarna förbi Paris, så måste ni titta förbi där. Det finns ett svenskt café där man kan dricka svensk kaffe och äta svenska kanelbullar. Så, Sverige i världen. På den här bilden så ser det ut som att vi ligger mitt i världen. Det beror väl lite hur man ser på det. Men frågan är då: är det viktigt med ett landsvarumärke 2014? Och vi har ju sett det att kännedom, intresse och förtroende för ett land, det hänger väldigt intimt samman. Har man starkt förtroende för ett land, så är man villig att investera. Det är mer sannolikt att man pluggar i landet, att man söker arbete och så vidare. Så svaret på den här frågan är ja. Och Sveriges rykte då? Ja, de här bilderna är ju svart och vitt, och så det är ju gamla bilder. ABBA finns inte kvar, tyvärr heller inte mannen till höger, Olof Palme. Vad vi har sett är att i den mån man känner till Sverige, så får man positiva bilder. Men tyvärr är det ju så att med avståndet så försvinner också, eller så sjunker kännedomen märkbart. Och det är också någonting som vi märker i den yngre målgruppen. Och den yngre målgruppen är också morgondagens beslutsfattare. Därför är det viktigt att attrahera dem. Där är digital kommunikation jätteviktigt. Där är Sweden.se viktigt, tror vi. Så vad är då Sweden.se? Jag vet inte hur många av er känner till sajten här inne. Upp med en hand. Är det någon som har, ja, innan ni skulle gå på internetdagarna då, förstås. Nu är det så att ni här inne är ju inte målgruppen. Ni är ju redan frälsta. Antingen är ni födda här, eller så har ni kommit hit, och kanske tack vare sajten, vad vet jag. Men det är alltså Sveriges officiella landsportal. Den lanserades väldigt länge sedan i internetsammanhang, 2002. Det är ett samarbetsprojekt för Nämnden för Sverigefrämjande utlandet, som är ett gäng organisationer som tillsammans jobbar med att främja Sverige. Där ingår Svenska institutet, Visit Sweden, Business Sweden och UD. Sen har vi naturligtvis alla ambassader och konsulat där ute som bidrar med en global, eller med en lokal kontext, både vad det gäller analogt och framför allt digitalt. Sajten är en källa till fakta om Sverige. Och då tänker ni: ja, men det finns ju Wikipedia. Absolut, men vad vi gör är att vi bidrar till en bättre paketering. Vi framställer fakta på ett roligt och spännande sätt, så när man läser vårt innehåll så tänker man inte på att det här är tråkig fakta, så att säga. Det är
Det är också ett strategiskt viktigt verktyg och ett lätt sätt att nå ut. Det finns ju inget som är så kostnadseffektivt som en webbsida. Det vet vi som har en omfattande distribution av trycksaker. Och det är även en summering då av vad Sverige, officiella Sverige har att erbjuda. Så det finns länkar till andra kanaler, till våra systerorganisationer för turism, för business och så vidare. Och vi finns naturligtvis, vi har gjort vår läxa, vi finns på Facebook, Google, Twitter, YouTube och så vidare. Och vi har 1,5 miljoner följare. Och här använder vi inte bara sajten exklusivt, utan vi lyfter upp svenska fenomen där ute i allmänhet. Okej, så liksom föregående talare här, banken, så hade vi också en gammal sajt, 2002 som sagt. Vi stod för utmaningen, det här måste vi göra om. Även vi hade gått i korridorerna och muttrat över ett gammalt CMS som vi använde, över hur lösningen var byggd. Och vi fann en gemensam nämnare i WordPress. Även en IT-ansvarig, precis som banken här innan, var med på vårt spår. Så vad vill vi ha? Vi vill ha ett relevant innehåll och presentera detta på ett intressant sätt. Vi vill ha fantastiska bilder. Hur kan man bättre beskriva Sverige än med bilder? Naturligtvis, open source. Vi är en myndighet. Vi hanterar skattemedel. Självklart ska vi ha ett verktyg som inte inkluderar licenser eller omfattande kostnader. Responsiv design. Det här var, ska jag säga, 2011. Det var väldigt hett då. Jag tycker fortfarande det är fantastiskt. Men responsiv design, det var ett skallkrav. Vi vill att det ska funka på alla plattformar. Alla globala plattformar. I delar av världen där det finns andra device, andra mobiler och så vidare. Det är även ett självändamål att vi ska vara i digital framkant. Hur bygger vi världens bästa landsportal? Och snabb och global tillgång. Så det var ju också en utmaning, och vi har ju pratat här lite om tidigare idag att WordPress är inte alltid så snabbt. Kan vi lösa det? Global tillgång. Hur kommer man åt Sweden.se på andra sidan jorden? Hur är den tillräckligt snabb? Så vi börjar med våra grafiska element. Det blev björn, borg, gul och blå. Ni ser de mest självklara av symboler, den svenska flaggan. Vi tog till och med fram ett eget typsnitt. Det är inte illa, det heter Sweden Sans. Nu vet ni att Sverige har ett eget officiellt typsnitt. Och sajten då. Det tog oss ungefär 2 år av många möten, workshops. Vi fick stöta och blöta det här tillsammans med våra systerorganisationer. Feedback från ambassad och konsulat. Och efter ett halvårs betafas, en öppen betafas naturligtvis, där vi plockar på oss feedback från våra användare parallellt med den gamla sajten, så lanserade vi i november 2013. Så det är lite drygt ett år sedan. Som sagt då, vi ville ha ett open source-verktyg. Valet föll på WordPress. Ett av världens största CMS. Man hittar utvecklare överallt. Vi hade goda erfarenheter av det eftersom vår myndighetssajt se.se är byggd i WordPress. Sajten har det som heter platt design. Vi hade en väldigt hierarkisk sajt tidigare. Vi hade närmare 2000 sidor totalt. Svårt att navigera, svårt att hitta. Det här är WordPress bra på, med det här med taggar och kategorier. Och det var en utmaning att katalysera allt innehåll och få det att tratta ner till de knappa 200 sidor som faktiskt sajten utgörs av idag. Det är responsiv design och det funkar på alla plattformar. Jag kan lova att ni här inne, om ni går in på Sweden.se nu och tittar på er iPad, iPhone, desktop, och ni kan vrida och vända på sajten, så borde den på snudd på pixeln vara perfekt. Snabb och global, ja. Den här gången har vi ingen egen server. Vi har en molnetlösning som finns i Sverige.
Men då kommer ju det här aspekten med det globala. Hur gör vi WordPress och Sweden.se lika snabb i Stockholm som i São Paulo eller i Tokyo? Och då kom det här in, CDN. För er som inte vet vad det står för, så är det Content Delivery Network. Vi har gjort så att vi har med hjälp av ett plugin gjort en koppling till Amazon. Och Amazon är ju en av världens största infrastrukturer när det kommer till att leverera internet. De har servrar globalt. Så går man in nu på Sweden.se i São Paulo till exempel, då har WordPress pratat med Amazon och laddat upp alla bilder till Amazons mål. Så sajten, som den är, svenska myndigheter måste vara hostade inom EU, så databasen av Sweden.se finns fortfarande i Sverige, men bilden hämtar man lokalt. Går man in i São Paulo, då kommer bilderna från en server i São Paulo. Är man i Tokyo så kommer de från Tokyo. Är man i Australien, Brisbane, så kommer de därifrån. Och vi halverade på detta sättet laddningstiden på många av våra mätpunkter. Och vi har extremt stora bilder. Kör på sajten på eran 55-tums LED-tv hemma så ska ni se. De håller. Sajten ska visas på bra skärmar, helst står det Tina. Och så här ser den ut. Och ni ser här, man sorterar den här griden man ser egentligen, det är stories. Man kan tänka lite det som ett magasin. Man kan byta ordning efter vårt urval, redaktörens urval, popularitet och senast publicerad. Ni har kategorier till vänster, taggar och så vidare. That's it egentligen. Längst upp till höger, en meny där man kommer in till våra systerorganisationer. Och här är ett exempel på stora bilder. Det här är en story om svenska myter. Fantastiskt stora bilder igen. Och så kommer frågan då, WordPress på andra språk. Hur gör vi där? Nu har vi engelska. Vi har faktiskt arabisk också. Det finns en arabisk, en gammal sajt där vi inte har hunnit rulla ut den här profilen. Men det kommer hända under nästa år. Så då har vi engelska och arabiska. Då, min fråga till er, är det någon region eller något språk som ni tycker saknas och som känns självklar i det här sammanhanget? Yes! Precis. Kinesiska, Sweden.cn. Den finns, den här sajten, nu. Men under hela 2014 i huvudsak så har vi jobbat med att flytta identiteten och Sweden.se WordPress till Kina. Och det är superspännande, så jag ska ägna ett par minuter åt detta. Lite kontext bara kring internet i Kina. Det finns 640 miljoner internetanvändare i Kina. När vi lanserade den förra versionen av Sweden.cn för 5 år sedan, då var den siffran 250 miljoner. 250 miljoner då, 640 miljoner nu. 80% använder den här lilla saken, en smartphone. Och jag hade förmånen att åka tunnelbana i både Peking och Shanghai för ett par veckor sedan. Och alla sitter, det är som att åka gröna linjen i Stockholm eller någonting. Alla sitter med sina telefoner. Det är andra plattformar. Weibo, WeChat, Youku, Baidu. Jag tror de är okända för er här. Återigen, hundratals miljoner användare. Och sen har vi den stora utmaningen då, den kinesiska brandväggen. Hur kan vi ta oss igenom den? Och vad vi företog oss här är då, vi vill återanvända WordPress-lösningen vi använt. Vi behöver en lokal hosting i Kina. Det har vi. Vi har en molnlösning i Kina också. Vi kommer att översätta innehållet. Strippad fakta på Sweden.se är lätt att applicera på den kinesiska kontexten. Vi använder bilderna för Retina från vår bildbank. Platt design funkar verkligen i Kina. Kina ligger några år efter västvärlden vad det kommer till webbdesign och så vidare. Men med utgångspunkt i att 80% av alla internetanvändare i Kina använder mobiler, så behövs responsiv webb. Responsiv webb innebär också att det är en grundare struktur helt enkelt. Och vi valde en iterativ process här, och då valde vi att tänka att Sweden.se kommer funka i Kina. Vi utgår från det. Vi gör en karbonkopia av WordPress-installationen i Kina, och utifrån det så gör vi anpassningar.
Och vi har teamet baserat i Stockholm, så alla sitter, hela gänget sitter i Stockholm förutom en kinesisk kollega på konsulatet i Shanghai. Så jag får säga att vår teknikbyrå som är fröjd har förtjänstfullt bara att säga igenom den kinesiska brandväggen, och löpande så gör vi uppdateringar och installerar dessa genom brandväggen då, vilket kan ta i vissa fall upp till 2 timmar. Och så här ser den ut. Lite ljusare blå bakgrund. Fantastiska bilder igen. Kinesiska tecken som ni ser. Jag kan läsa mycket lite eller ingenting av det här. Jag vet inte om det är någon här inne som kan kinesiska. Men det är i alla fall, det är ingen lorem ipsum text, utan det här är verkligt innehåll. Här är våra stories, vår fakta igen. Ni ser, stor igenkänningsfaktor. Extremt kraftfullt att kunna återanvända. Gör vi utvecklingar på sweden.se så kan vi implementera dem även på sweden.se. Och här råkar vara utanför min arbetsplats i Gamla stan. Det är inte alltid så här många ballonger i luften och heller inte lika fint väder. Men även här återanvänt den här sidmallen. Ja, så var vårt pressrätt val. Givet att vi har byggt sweden.se, att vi har under ett år arbetat med den kinesiska sajten. Och svaret är kanske inte så förvånande, men yes. Så självklart, Sverige älskar WordPress. Och jag älskar WordPress. Och lite varför då, lite mer nyanserade argument här. Det är snabbt och intuitivt, det är jättekul att vara redaktör. Det blir ett bra resultat. Måste säga att det går faktiskt ganska snabbt backend. Det är ett open source verktyg. Igen, skattepengar. Och kunna erbjuda den här sajten för så låg kostnad och istället kunna fokusera på att ta fram innehåll och lösningar som användaren framförallt ser och inte mycket backend fix och så vidare. Det är fantastiskt bra. Billigt som sagt, utveckling. Vi har pratat om plugins tidigare. Vi har byggt några egna. Vi har hela tiden kämpat med att hålla antalet plugins nere för att minska risken för att det uppträder driftstörningar och så vidare. Det är en ganska slimmad lösning måste jag säga. Och skalbarheten. Det går att göra detta även i Kina, i den kinesiska kontexten. Och vi är övertygade om att resan i MENA-regionen för en arabisk sajt under hösten 2015 kommer bli ännu lättare med de här lärdomarna. Så det var prick 20 minuter då. Tack så mycket. Är det någon som har några frågor? Glasklart. Ja, en glasklar presentation. Oh, då tackar jag så jättemycket. Ja, tack själv.